Hallå alla fiskare. Där är Tobias Fränstam från Team AB Garcia. Och David Lund. Vi ska försöka fånga några riktigt fina gäddor på spinn. Vad händer David? Idag är vi och fiskar gädda. Det är precis i början på april och vi ska fiska framförallt ganska så grunt idag, mycket vassvikar. Och vi hoppas kunna träffa på gäddor som kanske precis ska leka eller liknande. Eller kanske till och med gäddor som precis har lekt. Nu kör vi helt enkelt och hoppas vi kan få lite fisk. På ganska snabbt här. Gäddan är ju så, den leker tidigt på våren. Och gärna i såna här grunda vegetationsrika vikar. Och här har vi en jättefin liten gäddhona skulle jag tro. Snabb avkrokning på den här fisken. Och så låter vi den gå tillbaka i sjön. En bra taktik, det tycker jag, använda jerkbait när man fiskar så här tidigt på våren. Gäddorna, de tycker ju väldigt mycket om att ställa sig precis utanför de här platserna som de ska leka på. Och de har ju oftast någonting helt annat i tankarna än att äta mat. Och ibland så kan man verkligen behöva försöka trycka på rätt knappar hos gäddan. Och en sak som ofta fungerar tycker jag, det är att köra med jerkbait. För jerkbaitet, det ser flyende ut. Helt plötsligt rycker det till och så stannar upp, står helt stilla vattnet, rycker till och stannar upp, står helt stilla vattnet. Så att det ser flyende ut, det triggar gäddans jaktimpuls samtidigt som det ser skadat ut. Det kommer ingenstans, det bara står still helt plötsligt. Och när ni kör gädda så här tidigt på den, glöm inte spinnstoppen. Väldigt ofta man jerkar på 2-3 gånger och så håller man betet still. Det är då hugget kommer. Och då gäller det att kroka och hålla spänd lina om man ska få upp fisken. Jag har inte fått någonting på hela dagen, men Tobbe har dragit ett par gäddor. Så jag tänkte att jag stänger också på ett jerkbait, för det har vi märkt att det verkar vara det som funkar idag. Gäddorna verkar triggas av den här sida till sida gången. Jag satte också på en Berkeley Silla Glider 16 cm och fick dagens första gädda för min del. Ingen jätte, men ändå väldigt kul. Så nu får jag simma tillbaka. Gädda på Silla Glider. Det blev min andra gädda för dagen här. Jag bytte till Silla Glider jag med. Jerkar lite oregelbundet, mycket vevstopp. Så kom det två stycken fina gäddor. Den var lite större än den förra jag fick i alla fall. Så får du simma tillbaka. Jag gillar ju lite grövre spinnspön. För att det är ändå ganska mycket vegetation i de här vikarna. Man fastnar ofta i botten.
Då är det ganska skönt att kunna bara snärta loss draget. Och också när man får stora redor så är det skönt att kunna kroka dem ordentligt, tycker jag. Så jag gillar det här. Lite längre spö. Man vet inte riktigt vart gäddorna är heller så här på våren. Så nu är det bara att saka av här och se vart gäddorna är någonstans. Prova att köra lite djupare. Och då är det ju jigg som gäller framför allt. Det är ju mycket branta kanter på stränderna. Så, wow. Det funkar ju bra att köra jiggskalle och räkna ner betet. Man fiskar lite långsammare. Släpper ner den. Och låter jiggen liksom dala ner genom vattenlagren. Och för mig så är ju motor oil, mörka färger. Det fungerar nästan alltid bra när solen tittar fram som det är nu. Oavsett egentligen om det är klart eller grumligt i vattnet så gillar jag de här mörka betena just när det är sol. Jag har en till här nu, David. Faktiskt ganska fin gädda. Jag har varit lite långsammare fiske nu när solen står lite högre på himlen. I morse var det mycket fisk på jerkbait, lite hela tiden. Men nu är det gummi som gäller. Och det är ju ganska kallt i vattnet fortfarande. Jag gillar sånt här gummi som har lite större paddel. Går lite långsammare i vattnet. Och det här var ju en riktigt fin liten gäddhona. Tjock om buken, har inte lekt den. Så nu ska hon få släppas tillbaks och göra sitt. David, du börjar se uppgiven ut. Ja, så du har väl dratt över 10 gäddor och själv ligger på stadia 2. Ja. Jag tycker det börjar bli illa det här. Jag måste skärpa mig verkligen. Men du kan alltid fråga om tips. Ja, hur ska jag göra egentligen? Det ska jag visa David. Kolla här nu. Jag vet hur det är när det går segt i fiske. Och ofta när det går segt, då börjar man hålla på med massa hokus pokus. Man gräver sig längre och längre ner i lådan och tar fram de konstigaste grejerna. Till slut står man med en liten kapsyl på linan och försöker fånga gädda. Och sen när gäddan börjar hugga, då tänker man, ja, då har man så dåliga grejer på så man får inget. För att ofta när det är trögt, man kanske inte får något, kompisen får fisk i båten. Jag säger bara så här, go back to basic. Jag har inte gjort någonting särskilt idag, mer än att göra det som brukar fungera för mig. Och jag bara har den här, just nu får jag mycket fisk på den här. Beast mot rolljiggen. Jag vevar den långsamt. Jag använder en 10 gram skalle. Vi fiskar på ungefär 2-2,5 meters djup. Och fiskar man med den här skallen, då kommer man ner på lagom djup till gäddorna. Betet går inte för snabbt. Det går inte för fort. Och det handlar egentligen bara om att pricka vasskanterna. Och där gäddorna står och gömmer sig. Så mitt tips till dig nu är, sätt på någonting som du verkligen tror på. Kanske en sickjig, en beastjig. Eller vad den är. Och bara fokusera på att stå och kasta. Och tänk inte på att du inte får något. Eller att du har fel grejer på. Det är då det hugger igen. Vad händer David? Jag lärde mig en läxa och fick en gädda. Jag bytte till ett bete som jag tror på. Kanske framförallt för att det var typ det betet du körde med. Och kolla vad som händer. Man drar in en gädda. Bra jobbat David. Den där var ju inte fiskan. Nej. Och en fin gädda. Absolut. Vispädel. Jajamän. Det var riktigt kul att få en fisk. Jag har fiskat ett ganska bra tag nu, fiskglas. Fick 2 gäddor förut, men sen har Tobbe slicat på och fått en hel del fisk medan jag har gått fiskglas. Men nu small det och det var ju mycket tack vare Tobbes eminenta tips där. Så nu tar vi och släpper i den här fina gäddan. Grymt. Det är så jäkla kul att få de här fina gäddorna. Vilket adrenalinpåslag det är när det bara klappar till på spöt. Och man vet inte vad det är som hugger.
Riktigt coolt. På en liten beast winter. Har varit lite seger nu. Jag satte på en hedlig klassiker och det är att köra tailbeten. Alltid bra på året runt, men särskilt på lekfisk tycker jag. Och ja. Härligt, drog på ett rejält klapphugg här. Fiskade långsamt utåt. Det är inte alla fiskar som står vid vassen alltid, så jag bara stod och fiskade sakta. Och då kom den fin gädda till. Riktigt fin alltså. Jag kör hullinglöst ofta på de här stingertacklen. Lätt att kroka av. Och jag gillar det här med tailförsedda beten, särskilt dubbeltail. Går att fiska riktigt långsamt med. Och ibland så är det vad de behöver, de här fina, fina gäddorna. Det här var ju en riktig praktfisk. Det måste vara min största idag. Jag blir så himla glad alltså. Det är skönt att få belöning för slitet. Släpper vi den här och ser, kanske vi kan ta en fin fisk till. Vilken dag, David. Ja, det var en skön vårdag att åka ut och fiska gädda på alltså. Och det blev ju en del fisk. Det måste ha blivit minst 25 gäddor. Ja, det tror jag absolut. Det har nappat på egentligen. Så här, när man är färdig med dagen, då känns det som att ja, det nappade ju lite överallt. Det nappade hela tiden. Men så var det faktiskt inte, utan det var ganska kärvt stundtals. Men så fort man förstod vad man skulle göra så smackade man ju på ett par i en följd liksom. Mm. Och det har ju skiftat lite vilka beten som har funkat bäst. Vi körde mycket jerkbait på förmiddagen och då var det överlägset bäst. Sen nu på eftermiddagen då har vi kört mer med gummibeten, både paddeljiggar och även den här twin tailen. Men så är fisket. Det är väldigt ombytligt. Man vet aldrig vad man ställs inför för förutsättningar. Man vet aldrig vad gäddorna vill ha. Men ska vi åka hem? Yes. Tack för idag.